Hej, jag heter Johan Falk. Jag är mattelärare på Rudbeck i Sollentuna gymnasium. Tänkte göra ett antal korta videor som handlar om kursplanering.se. Ett webbverktyg som jag håller på att bygga och underhålla sånt där för att göra kursplaneringar. Sköta dem på ett enkelt vis, men också för att dela med sig av resurser som är användbara i undervisningen. Jag hoppas att du kommer tycka att det här är intressant. Jag ska hålla videorna 2-3 minuter långa, hoppas jag, för att se hur det går. Den här videon blir alltså väldigt kort. Vi ska inte se något tekniskt nu överhuvudtaget. Däremot så tänkte jag säga att du kan gå till kursplanering.se redan nu och klicka runt och se om du kan förstå lite grann vad det är för någonting och få en bild av vad det här är. Det är ett projekt som är under uppbyggnad, det är inte alls klart. Jag tar jättegärna emot feedback, jag tar jättegärna emot folk som vill betatesta och sånt där. Alltihopa drivs som ett öppet projekt. Det är ingenting som kommer låsas in någon gång. Det är ingen sån här testperiod som är gratis och sen kostar det. Allting är verkligen gjort öppet. Det är liksom delvis därför jag gör det här överhuvudtaget. Projektet hålls på en webbplats som heter Drupal.org. Drupal är ett verktyg, en plattform för att bygga webbplatser. Jag är gammal webbutvecklare, därför jag håller på med det här lite grann. Och allting som läggs ut på den här webbplatsen tvingas till att vara öppet. Man måste kunna dela vidare sådana här kod och sånt där. Så jag har gjort det omöjligt för mig och andra att liksom ta betalt för det här verktyget. Och det känns ju lite bra. Så, det var det så mycket i den här videon. Vi ses i nästa video. Då ska vi se hur man kan skapa ett kurstillfälle och lägga till lektioner. Så man kan få kalender med schema och listor för att skriva ut veckor. Och veckoplanering och sånt där. Vi ses där. Hej då!